Välkomna Jenny, som ska prata lite mer om 1177, eller hur? Mm. Fast frågan är vars presentation är det? Redan. I Finder. Ja, men det ska man inte bra. Och så ska vi se den bara så här. Hejsan, hörs jag? Ja, bra. Jo, jag heter Jenny Wennberg och jag jobbar som kommunikatör på Västerbottens läns landsting. Och jag är också redaktör för 1177 Vårdguiden i Västerbotten. Och det är det jag är här för att prata lite mer om idag. Och den informationssatsning som vi har gjort på, för barn och unga med psykisk ohälsa. Jag kommer att kort prata lite grann om vårdguiden, 1177 vårdguiden, och det är många som har nämnt det här under dagen, men jag tänkte att jag ska göra en liten kort presentation av det och så ge lite bakgrund till informationssatsningen, och sen tänkte jag helt enkelt visa delar av den information som vi har tagit fram och hur den är uppbyggd. Men jag börjar med att berätta lite grann om 1177 vårdguiden. Det är då landstingen och regionernas gemensamma invånartjänster. Det är dels telefonen 1177 där erfarna sjuksköterskor svarar på frågor, ger råd och hänvisar till rätt vårdnivå. Sen har vi även webben 1177.se. Bara i Västerbotten har vi över 100 000 besök per månad. Vi gjorde en toppnotering nu i januari med 127 besök under januari månad. Men ligger på senare tid stadigt kring 100 000. I riket handlar det om någonstans mellan 5 och 6 miljoner besök per månad just nu. 1177.se har som flera delar och en av dem är e-tjänsterna, mina vårdkontakter. Och Karin som sitter där, hon är experten på mina vårdkontakter. Så har ni mycket frågor om det så får ni gärna ställa dem till henne. Men mina vårdkontakter, det är ju då ett sätt för patienterna att med en säker inloggning få kontakt med vården. Man kan till exempel omboka en tid eller förnya recept och mycket annat förstås. Vi har också tjänsten Hitta och jämför vård. Det är en tjänst där alla mottagningar presenteras med telefonnummer, adresser och karta. Och även där får man också presenterat vilka e-tjänster varje mottagning erbjuder. Och det finns också möjlighet att jämföra hälsocentraler i Hitta och jämför vård. Och då är det uppgifter från dels från nationella patientenkäten och uppgifter om tillgänglighet som man kan jämföra i dagsläget. Sen har vi också fakta och råd. Och det är då alla de här texterna som 1177.se består av. Och det är tusentals. Det handlar om besvär, diagnoser, undersökningar och behandlingar och mycket annat. Och även regler och rättigheter i vården. Och de här är då kvalitetssäkrade av specialister i vården. De granskas. Och sen är det då en redaktör som säkerställer att
att texterna är skriven på begriplig svenska och att de har en ton som inte stöter bort eller skrämmer användare. Och 1177.se är då uppbyggt på en ganska omfattande nationell nivå där den mesta informationen ligger. Men sen finns det också en regional nivå där alla landsting och regioner har möjlighet att göra tillägg då till de här texterna. I exempel på regionala tillägg här i Västerbotten är remissregler och patientavgifter. Och ett annat exempel, det är då det som jag är här för att prata om idag. Och det är då vart man vänder sig om man är barn och ung och mår psykiskt dåligt. Och utgångspunkten i det här arbetet, det har ju då varit att man inte ska behöva veta om det är kommunen eller landstinget man ska vända sig till för att få hjälp med ett visst problem, utan det ska vara tillräckligt med den information man hittar. Och bakgrunden, det är ju då en överenskommelsen kring psykisk ohälsa för 2013 mellan SKL och staten. Och ett av de grundkrav som fanns då för att man skulle få ta del av de här prestationsbaserade medlen, det var då att man skulle ha webbaserad information till barn och unga. Och det här är ju säkert, det kanske ni känner till också, ni som kommer från kommunerna. Modellen var ett samarbete mellan Sollentuna kommun och Stockholms läns landsting som utmynnade i en webb som heter sagasollentuna.se. På den här webbplatsen så beskrivs ett antal besvär och vilka man kan kontakta för att få hjälp med de här besvären. Det är även så att alla de verksamheter som finns kring barn och unga också presenteras i en vidare mening. Och tanken var ju då att alla landsting och kommuner skulle bygga egna webbplatser som skulle då motsvara Saga Sollentuna. Men det här sa landstingen och regionerna nej. Vi har 1177.se där vi kan bygga en gemensam informationsstruktur kring det här. Det är lite som Lennart Jonasson sa i inledningen här, att vi kan inte göra varsin webbplats. Vi kan inte jobba var för sig på vårat håll, utan vi måste försöka göra någonting tillsammans. Det är det mest resurseffektiva och det är så vi är vana att jobba nu. Så att det blev så. 1177.se blev plattformen för landstingen. Och precis så som jag har beskrivit tidigare så valde man då på en nationell nivå beskriva besvären ganska omfattande. Symptom, behandling, egenvård och så vidare. Och så sen på en regional nivå så kunde vi då göra tillägg där vi hänvisar informationssökarna till rätt verksamhet både i landstinget och kommunen. Och dessutom så beslutar man då på den nationella redaktionen att man också skulle ta fram texter för kommunernas räkning. För det fanns ju då vissa besvär som bara fanns listade i kommunens grundkrav. Men 1177.se valde då att ta fram texter för alla besvär, vilket då gjorde att det fanns en möjlighet för även för kommunerna att nyttja det här. Och innan jag går vidare nu så skulle jag vilja ha en liten handuppräckning. Jag undrar hur många av er som skulle googla om ni hade ett problem eller en fråga där ni inte riktigt vet vars ni ska börja söka. Hand upp. Och det är precis det här som händer.
Vi kan säga att ungefär 80% av de som besöker 1177.se kommer via en sökmotor. Och det är det som är så fint med 1177 Vårdguiden, att det är inte bara det här gemensamma resursutnyttjandet, utan det är också att vi faktiskt kan vara väldigt starka och finnas där användarna söker, alltså i sökmotorerna. En gemensam sida, det är en gemensam sökträff och chansen att man kommer högt i Google är helt enkelt större. Och nu tänkte jag visa lite grann hur det kan se ut. Jag ska se. Så vi börjar väl. Försvinner jag nu? Vi börjar där användarna är. Och nu vet ju jag ungefär vilka besvär som fanns i det här grundkravet, så att jag provar skriva in ett av dem. Och då kan ni se att sökträffen för 1177.se blir väldigt hög. Och så här är då 1177 uppbyggt. Jag klickar på den där sökträffen och blir direkt regionaliserad, som vi säger, till Västerbotten. För den känner av vart IP-numret hör till. Ibland kan det bli fel och då kan man alltid byta här. Men vi vill ju vara i Västerbotten nu. Och då kan ni se här att det finns en informationstext. Nu vill den inte riktigt. Visst, scrollar jag med två? Ja, så. Just det. Den här texten som vi ser här, den är nationell. Och sen kommer jag ner här till ett regionalt tillägg som är markerat då grafiskt så här och med en vignett där det står Västerbotten. Och då kan jag också passa på att visa lite grann hur Hitta vård ser ut. Om man klickar på hälsocentralen där, då har vi då lagt upp så att man kommer direkt till sökresultatet för hälsocentralerna. Så då tar vi väl Bjurholm då. Så då ser ni här öppettider, telefonnummer, karta och så får man en presentation av vilka e-tjänster de använder. Sen ska jag säga det också att om ni kanske går in på era datorer där ni sitter här ute i salen, gör gärna det. Och om det är så att ni hittar någonting som ni tycker inte stämmer eller som ni har synpunkter på, så finns det alltid möjlighet att använda det här kontaktformuläret som finns längst ner på sidan till alla texter. Då skickar man synpunkter som kommer till både oss och den nationella redaktionen. Jag ska också prova att göra en sökning på någonting som visar hur kommunerna presenteras. Och så här finns 1177 bland de övre träffarna. Och det här är en lite mer omfattande artikel och där finns eller text ska jag säga. Vi kallar det artikel, men det är texten jag pratar om då. Här har vi då gjort ett speciellt kapitel för stöd och vård i Västerbotten. Och då hittar man det där. Och här står det då bland annat om elevhälsan. Och om jag klickar där så kommer jag till en sida som presenterar elevhälsan i Västerbotten. Och jag kan säga det, om ni saknar er kommun här så beror det på att vi lyckades inte få in alla kommuner i höstas när vi jobbar med det här. Och förhoppningen är ju då att vi ska få det längre fram. Så då finns det länkar till alla kommuner. Och klickar jag på en länk så kommer jag då till
kontaktuppgifterna för den. Oj, ursäkta. Men. Ja. Så är strukturen för hur vi har jobbat. Men som sagt, utgångspunkten har ju då varit att man inte ska behöva känna till om det är landstinget eller kommunen som kan hjälpa mig med mitt problem. Och här är då tanken att man ska få svar. Man kan också se här i högerspalten finns det en del andra kompletterande länkar. Vi har UMO som är ungdomsmottagningen på nätet. Det finns också ett avsnitt för den som är närstående. Och det finns kontaktuppgifter till patientföreningar. Så kolla gärna, klicka runt och prova sök. Och det är ju så att 1177-vågan kommer inte högt i Google på alla sökord. Det förstår ni säkert, men väldigt många i alla fall. Ska vi se. Ja, vad händer framöver? 2014 års överenskommelse kring psykisk ohälsa hos barn och unga. Där finns också webbinformation som ett grundkrav. Så tanken är nu att vi ska göra en revision. Nationellt tittar man då på det här övergripande materialet och här i Västerbotten och i de andra landstingen och regionerna så tittar vi på de regionala tilläggen och kollar så att länkarna inte har brutit. Så. Vi kommer också på sikt att försöka få till en målgruppsanpassning. Det var i brådskan som var i samband med granskningen för överenskommelsen förra året så fanns inte tid till sådana saker. Så att det kommer vi att titta på längre fram. Och det är då alltså att vi vill anpassa texterna så att de talar till en yngre målgrupp än vad som är oftast är fallet på 1177.se. Vi har också en ambition att få till en bättre samverkan med kommunerna där vi tänker oss att länsgrupp barn och unga ska bli ett sånt forum där vi vill då säkra att vi faktiskt ger en samstämmig bild av vars man vänder sig. För det är ju så att nu finns ju den här informationen på 1177.se men alla kommuner har också delvis tagit fram liknande information utifrån det här grundkravet då. Och det jag vill skicka med det är väl att användarna de hamnar förr eller senare på 1177.se. Det kan man räkna med. Och därför är det så bra om vi kan hjälpa dem att hitta rätt genom att vi samverkar i såna här informationsfrågor där både kommunen och landstinget har en roll. Och att det har ju nämnts tidigare också, jag tror att det var Lennart Jonasson som sa det att SKL har tagit initiativ till en förstudie om hur socialtjänsten kan komma in på 1177.se och vi som jobbar i landstinget med 1177-vårdguiden, vi ser fram emot resultaten av den förstudien väldigt mycket. Vi tror att det är bra ur användarnas perspektiv. Ja, nu undrar jag förstås om ni har några frågor. Jag tänkte bara få fylla på att vi har ju förmånen att vara med här i regionen med det här arbetet. Mm. Och det är ju Umeå kommun som har axlat projektledarskapet i det. Och vi är ju bara inledningsvis i det här så att vi ska forma och titta på de här sakerna. Så att vi är med. Och naturligtvis 1177 kommer ju att bli den naturliga ingången även för kommun och kommunal information. Det trixiga blir att lura ut hur vi ska lösa det. Men det är det vi ska jobba med. Så är det.
Frågor? Det här är en nationell struktur kan man säga. Och bygger ju på en föreställning om att det är någorlunda stor enhetlighet i hela landet vad gäller förutsättningarna att möta de förväntningar som 1177 skapar. Och just i vårt län så råkar det vara så att vi tillhör landet, det landsting i landet som satsar minst per capita på primärvården. Och det är ganska stora skillnader. Vilket innebär att resurserna att möta högt ställda förväntningar från folk inte är lika stora överallt i landet. Vet du någonting om det har tagits hänsyn till det? Eller rullar man ut en nationell struktur som tror, som förutsätter att alla förutsättningar är lika överallt? Och det känns som att det finns jättemånga svar på den frågan. Men till att börja med kan man väl säga att utgångspunkten är att de nationella texterna, de ska vara, ambitionen är att de ska vara giltiga för hela landet. Och sen kompletterar vi den informationen med regionala tillägg där vi tycker att det behövs. Men sen när det gäller att informationen man får på 1177.se kan skapa förväntningar som inte infrias på grund av resursbrist. Det tänker jag att det är också en viktig pusselbit i patientens delaktighet på något sätt. Att man faktiskt vet att det här skulle jag kunna förvänta mig av sjukvården. Så tänker jag ungefär. Jag vet inte om det är ett svar på din fråga. Men sen är det ju också så att ibland så kommer det ju texter som från nationellt håll då, som där vi uppfattar att här har de ett perspektiv som inte alls stämmer överens med hur det fungerar i Västerbotten. Och då reagerar vi oftast. Och då är det ofta, för det här är en webbplats som driftas i Stockholms läns landsting, så att det händer ibland att man kan, att vissa texter har ett Stockholmsperspektiv där man har missat. Men då reagerar vi och då är de också snabba på att anpassa texterna utifrån de synpunkter som kommer. Ja, jag tror vi får tacka Jenny. En applåd. Tack själv. Och lite musik från Umeå.